herregud. Lämpa hatar detta. Så därför kommer detta vara smärtsamt att titta på. Lika smärtsamt som för mig och Moondreamers. Pinos födelsedag. Herregud Björn, varför är du med här? Det här är Pino. Idag är det Pinos födelsedag. Hur gammal blir du? Så där ska det se ut på mitt kalas. Så dålig animation. Och så spräcker han ballongen. Ballongen sprack. Ja, vi såg det. Kommer det också spricka? Ja. Där sprack den. Va? Men herregud, tre gånger. Tårta! Pino gör en tårta! Mm. Hoppas den blir god. Gå och öppna dörren, Pino! Vem kan det vara? Ja, gå upp. Alltså, varför går det så långt som du borde springa för att bara slå upp och säga bara välkomna till mitt kalas! Det är pingvinen och Pinolina. Så visst Pinolina, kunde de inte komma på något bättre namn? Vad kan det vara i paketet? Du menar att det är dåligt? Jag väntar bara tills du ser det. Vad är det i paketet? En liten pingvin. Så fin. Pino, är du 5 år? Pino blåser ut alla ljusen. Det gjorde han inte alls. Och försöker. Pinolina, Pino och pingvinen äter tårta. Pinolina och pingvinen sjunger för Pino. Happy birthday dear Pino. Vi partar musik. Alla dansar. Alla springer runt. Varför har du sånt där psykotiskt leende, Pino? Alla hoppar i soffan. Pino kan inte flyga. Nej. Men han kan hoppa högt. Hurra! Nu är det fiskdamm. Det här är ju en jävla ASMR-video. Bläh! Ja, skitäckligt. Kalaset är till slut. Tack så hem. Hej då! Något av det värsta jag sett i hela mitt liv. Alltså, i slutet så... Kom och köp Pinos. Men det är ju leksaker. Kolla nu vad hon ska köpa. Pinolina. Vill ha en bok? Pino är bäst, alltså. Var finns den boken någonstans? Så dåligt. Kunde de inte komma på ett bättre namn, sys Pinolina? Det är sämsta namnet som finns. Pinolina vill också ha
Maracas. Två maracas. Två maracas. Herregud. Ja, oh, det är så dåligt. Alltså så dålig kvalitet. Det är inte det. Det kostar 10 kronor. Jag är 5 för boken och 5 för maracas. Gitarr. Ingen vill ha en gitarr. Han står med ryggen mot hyllorna och pekar. Och en boll. Just bollen. Alltså, man tappar ju så mycket hjärtat när man kollar på det här. Pingvinen alltså, har inga pengar. Pino får en kram istället. Ja. Alltså detta är ju seriöst lika dåligt som alla dessa YouTube-barnvideor. Detta är föregångare, inte den. Typ så det är dåligt som gör barn hjärndöda. Men bollen är slut. Men katten får en mus istället. Det är liksom Cocomen, att detta är föregångare till Cocomen fast utan musik. Hur gör sig dockan, du är en docka, hur kan du leva? Den kostar 5 kronor. En. Jag hela alla var tvungen att räkna det. Två. Det här var 10. Tre. Vars är logiken där? 4. 5. Kaninen vill ha en morot. Du måste betala. Måste betala för moren. Du slipper betala. Först bara... Nej! Jag hatar dig, Pino. Pino, din dumma björn. Vi spelar. Hej då! Oh.